ordförande. Alltså det här med kultur, alltså vi är för svensk kultur, vi är för svensk kulturarv. Och vi, alltså, man måste ju ha en kultur att dela. Vi kan inte leva i en mångkultur. Mångkultur är ett fördärv, därför att det fungerar inte med människor som har... Vi kan inte ha hederskultur, vi kan inte ha islamism. Islamism fungerar inte med västvärlden. Det har vi, ser vi ju nu. Det är bara helt enkelt så. Och det är liksom... Alltså, vi är så bortskämda med att vi har haft det ganska så enhetligt i Sverige på det sättet, så att säga. Vi kräver ju ingen, alltså, vi är ju för en öppen svenskhet. Vi kräver inte att någon avsäger sig sitt ursprung eller börjar leva på ett annat sätt. Men vi måste ändå förstå att det vi ser utav att Sverige exporterar så mycket islamism, jihadkrigare, det är för att vi inte har släppt in de här människorna i samhället, för att vi inte har gjort dem till svenskar, därför att vi behöver ha en stark nationell kultur för att utgöra någonting. Häng med här, ni är välkomna, häng med. Och då måste vi ju stå upp för det vi är och inte skämmas över det vi har och det vi är. Och där hittar vi en gemensam nämnare. Ni är välkomna, bli svenskar, häng med på tåget. Vi har visioner för framtiden, vi vill framåt tillsammans. Tack. Tack Mats, inga applåder. Men där... Alltså mångkultur, det är alltså att islamism inte går ihop med västvärldens värderingar, med människovärdet och så vidare. Det är väl ingen med könsapartheid. Hederskultur vill jag inte ha i Sverige, så är det helt enkelt. Alltså, att kränka någon, jag har massor med människor som jag, kunder och anställda. Jag har en kinesisk tjej anställd hos mig nu som jobbar. Jag har haft syrianska tjejer jobbande hos mig innan. Jag har utländska kunder. Det handlar inte om det. Vi måste bara ha en gemensam riktning och en gemensam plattform där vi kan arbeta tillsammans. Och vissa typer av kulturyttringar som hederskultur och islamism vill jag inte ha i Sverige. Punkt. Nej, alltså det vi, alltså återigen, alltså vi måste ju naturligtvis, alltså alla som finns i Sverige och kommer från andra länder måste bejaka sin bakgrund och så vidare. Men jag förstår inte när du säger står du och försvarar islamism och hederskultur. Jag vet inte vad du menar riktigt. Vi måste ha en ledarna i stora europeiska länder har stått och sagt vi måste stärka nationalismen. Det gäller både Merkel och Sarkozy på sin tid och Cameron. Vi måste stärka nationalismen. Vi måste släppa in alla i vårt samhälle. Vi måste ha en gemensam kultur, någon minsta gemensamma nämnare. Och vi måste bli av med de värsta avarterna. Anledningen till att vi har problemen i förorterna är därför att de inte är del av den svenska kulturen. Hur ska vi kunna ha en gemenskap? Hur ska vi kunna ha tilltro till varandra om vi inte har en gemensam plattform? Vi måste ha en gemensam plattform och den måste vara vårat någonting svenskt. Det är klart att kulturen förändras hela tiden, men vi måste bejaka det och förstå att detta är vägen framåt. Tack. Jag ber om ursäkt om jag blandar upp islamism och islam. De står varandra väldigt nära, det är helt klart i alla fall. För det finns naturligtvis svärdsverser i Koranen som de här islamisterna använder. Men det är väldigt viktigt att vi skiljer på islam och islamism, så det håller jag med om. Sen så måste man ju förstå också att det har gjorts en massa opinionsundersökningar i västvärlden kring hur muslimer tänker om saker och ting. Och det är liksom någonstans mellan 20-30% som tycker att det är okej att mörda för religionen och som står bakom. Ni vet ju själva att det delades ut godis när attentatet i Danmark eller i Frankrike fanns och så här. Så att det finns. Vi måste ju sluta titta på det här ur vår egen synvinkel och se motparten som den är, så att säga, eller islamisterna som de är. De går efter Koranen, de är rättrogna efter den. Sen så är det naturligtvis ingen stor del av det muslimska samhället, men så mycket som 20-30%. Ja, tack.